Jag hade bestämt för mig själv att jag inte skulle göra en video, att jag inte skulle falla för det enkla, för att det får mig att känna mig som en loser, att ni alla ni andra har liv, men att jag inte har att göra videos. Men sen så hände det här. Åh, oh, det är så fantastiskt att jag inte visste inga ord. Jag och kostymgruppen för vår musikal var i Borås idag på Regionteatern och letade efter kostymer som vi kunde ha. Och så fanns den där bara. Och jag och Lars, vår första reaktion var liksom lost, lost, lost. Och sen så kände jag mig som en lost isbjörn. Och så var det jättekul allting. Och det var lite nördigt. Och det tänkte jag skulle dela med mig av. Jag tänkte också säga att jag överlevde min teater. Och att jag inte har mer teater nu förrän i mitten av mars. Typ. Och i måndags så rev vi scenen och det var så skönt. Jag tror att jag vill dö lite. Mamma, jag vill inte. Hej då, knockout. Hej då, knockout. Älskar dig. Jag älskar dig. Och en annan sak hände i helgen som är typ min största dröm som 14-åring eller någonting. Här! Wow! Jag fick en telefon på mitt rum. Mitt rum är jättestökigt. En riktig telefon som piper. Sen piper hon där i och för sig i örat. Hur fantastiskt, jättefantastiskt. Sen tänkte jag att jag skulle nämna att jag lyssnade på Deadman idag. Och alltså Jenny och Oliva, jag slås varje gång av hur himla duktiga ni är. Och jag blir så himla glad och så blir jag lite stolt. Och så blir jag lite såhär fånigt jättelycklig över att en video är dedikerad till mig och det är lite töntigt. Och så såg jag att ni har typ 31 subscribers. Och det är typ, ni förtjänar så himla mycket mer. Tänkte jag på då. Och sen så tänkte jag på att jag känner ingen med massa subscribers, men om jag skulle känna någon så skulle jag be dem nämna er så att ni kunde få jättemånga subscribers. Det här är min ukulele. Den är löjligt oständig. Jag vet inte ens om era öron kommer klara av det här. Är ni beredda nu? Ja, jag kan inte stämma en ukulele. Så att om det är någon som kan stämma så får ni gärna hjälpa mig. För jag är ett desperat behov av hjälp. Annars så är jag fånigt exalterad över att få gå ner och göra såna här minibagetter i ugn. För att det har jag varit sugen på ett tag nu, men jag har inte orkat. Och Klara, om du vill göra ett litet snabbt besök till Göteborg så är du välkommen att bo här. Fast det här är ju inte Göteborg, men du kan bo här och så kan du åka till Göteborg. Det tar bara jättelång tid nu när de har tagit bort 100-bussen. Så när vi inte har någon direktbuss, men det är lugnt. Du kan bo här i alla fall. Du är välkommen. Och ni andra också. Eller något. Olivia, vi ses säkert inte imorgon, men vi ses någon gång. Okej, så jag glömde nästan att säga. Vi håller egna idrottslektioner nu. Och jag och Adina ska ha våran imorgon. Och vi ska spela Quidditch.